med Jens Gustafsson och Martin Halvarsson. Jens tränar i IFK Norrköping och Martin i KSK efter dagens match på Backavallen. 5-0 till KSK. Jens, jag börjar med dig. 5-0 till Norrköping blev det dock. Blev det det? Aj då, jag försökte i alla fall. Men Jens, kan du ta oss genom matchen? Första halvlek? Ja, vi startar ju i ett hejdundrandes tempo. Eller mycket bra måste jag säga. Första 5 minuterna hade vi många lägen. Jag avtog det mer och mer kan man säga. Så länge halvleken gick. Vi var inte nöjda med första halvleken. Sen blir det som den här typen av matcher blir. Motståndaren mattas mer och mer och vi får mer och mer tryck. Så att det var väl naturligt att andra halvlek såg ut som den gjorde på slutet också. Så att, men sammantaget så gör ju Katrineholm en jättefin insats. De mäter sig väldigt hårt och jobbar hårt. Så vi fick verkligen jobba för sig. Mm. Då kanske vi har en annan ledare här som är desto nöjdare, Martin Halvarsson. Vad säger du om matchen? Det är väl precis som Jens säger. De satte bra tryck på oss i början. Och det visste vi väl att de skulle göra också. Och tanken var ju att vi skulle ligga lågt. Försöka kontra på våra snabba kanter som vi har. Försöka när vi kunde vårda bollen. Hålla den så mycket vi kunde. Men det tycker jag vi gör jättebra i första. Eller vi gör det väl kanske bra i hela matchen. Jag trodde nog det skulle bli lite mer än 5. Men om de bara kunde jobba så här när det var seriematchen. Mm. Då ligger vi inte 5 eller 6 var vi nu ligger. Nej. Jättekul att ha er här, Jens. Vad säger grabbarna om att komma till en sån här match i Katrineholm, division 4 motstånd? Ja, alltså det är de fotbollsspelare på den nivån där vi är. De sätter sig i bussen så åker de och så spelar de ungefär. Men jag vet att när de väl kommer hit så tycker de det är jätteroligt. För att alla är i stort sett uppväxta på den här typen av i den här typen av storlek av föreningar. Så att det är ju liksom fotbollens hjärta på något sätt att komma hit. Ja, vad kul. Du, om du nämner några spelare i KSK, det kan vara ganska svårt. Jag pratade med kollegan tidigare, Stefan, och jag sa det att jag förväntar mig ett 85% innehav ungefär. Och det är svårt att lyfta någon spelare i Katrineholm då. Men är det några som du tycker stack ut ändå? Ja, jag tycker vi borde gjort några fler mål, så kan jag säga. Och det hade vi gjort om de inte hade målvakten som stod första delen av matchen. Han var fantastiskt duktig, måste jag säga. Sen nummer 20 tyckte jag också var ganska bra. Ja, Martin, vad säger du om individuell kritik eller beröm till grabbarna? Ja, Anton i målet är ju vår bästa spelare. Det måste jag säga. Och Simon var ju ett hot ett par gånger i första halvlek med sin snabbhet. Mm. Sen hos oss är det ju i stort sett alla som gör en bra insats. Ivarsson som mittback har precis kommit tillbaka som han tagit studenten här och inte tränar så jättemycket på slutet. Gör ju en jättebra match. Han är inte van att spela mittback heller. Nej. Han spelar på mitten. Så att, många gjorde det jättebra. Ja, jag håller med. Hela laget tar liksom jobbet. Som vi inte har gjort i seriematchen. Ja, precis. Det är för många som har viker ner sig i serien. Ja, men vi hoppas att det ger inspiration till framtiden. Och Jens, stort tack till väldigt fint. Vi är väldigt fint mottagna av er när vi har haft kontakten med er i föreningen IFK. Så vi är jätteglada att ni har kommit till Katrineholm. Så vi är väldigt glada att komma hit. Vi vill gärna vinna ännu mer förtroende utanför Norrköpings gränser också. Så att det hoppas jag att vi gör. Och jag hoppas att vi framstår som den ödmjuka föreningen vi vill vara. Det gör ni verkligen. Stort tack för att ni kom hit. Tack. Tack så jättemycket. Första världskriget var slut. Vi en liten järnvägsknut slöt människor sig samman till en klubb. Och på en vall utanför stan byggde man en plan. Och aldrig någonsin skulle man ge upp. Så låt röda hjärtan slå. Låt röda hjärtan slå. Tillsammans ska vi segra, ska vi stå. Låt röda hjärtan slå, röda hjärtan slå. KSK. Och med lacknistan som bor, talang och full kontroll. Du
toppen och vann kung. Det blev ett och det blev två, och man snöar brukets blå. Och det tredje kom när Broberg föll omkull. Så låt röda hjärtan slå, låt röda hjärtan slå. Tillsammans ska vi segra, ska vi stå. Låt röda hjärtan slå, röda hjärtan slå. På Backavallens äng spelar stans bästa gäng. Sport skulle vinna djur och skur. Det gick upp och det gick ner, men man ville alltid mer. Och det var extra skönt när Värmbo låkte ur. Klubben växte och blev stor för de som lever och bor i orten där Kullberg slog sig ner. Och med stolta 100 år har de visat att det går. Tillsammans så